Hello gamers! Subnautica Hardcore innebär att om jag dör en enda gång så kommer min värld och all progress att försvinna och serien tar slut. I dagens avsnitt så hoppas vi på att bli räddade utav rymdskeppet Sunbeam och vi får se våran vän Gunde Svan igen. Glöm inte att gilla, prenumerera och slå på notiser för att inte missa nya avsnitt. Kommer jag att dö eller kommer jag att klara Subnautica Hardcore? All right, I made it. Gaming. Detecting massive energy signature in the region. Cannot identify. Cannot identify. En fågel! Ja, det var skuggan. Ja, oh, jag är trög. Yeah, man, I don't know how you held out down there. Aj, ah, yeah. We broke an atmosphere and we're descending towards. Vad fan hände där? Hallå, var är de? Is that a building down there? What do you mean you can't identify it? Där uppe är de. This is gonna go great! Ah, yeah. Ah, yeah. Touching down in 10, 9, 8. Varför är den så suddig för? Varför? Change course. Set thrusters to full. Varför var det så suddig för? Okej, hej då. Såg ni vad suddigt det var, eller? Skeppet var helt trasigt. All right. Bye bye, Sunbeam! Aj, okej. Okay. Du förstörde min upplevelse här. You fucking crab. Måste jag ta en first aid kit bara för det? Du. Dra till Reaper Leviathan. Let's open up this bad boy. Annars är det bra. Varför? Jag tror att han vaktar här så att jag inte ska få komma in. Yeah, it's spinning. I'm standing on the biter. Vad händer om jag gör så här? Oh no, that. Det var inte en bra idé. All right, note to self. Do not stand on fishes and pick them up with the freaking propulsion cannon. Force field control. Thank you. Hej, välkommen för första gången, Love. Scans indicate this structure is composed of a metal alloy with unprecedented integrity. No match is found in database. Performing structural analysis. Okay. Let's go in here and see what happenings. Det är väl inget hemskt som kan hända här inne. Eller? Vad vet jag? Men ska det inte finnas mer saker? Jo, en ion cube. Och är det någonting upp här eller är det in här kanske? Vi börjar gå in här tror jag. Är det en teleporter här med? Yes it is. Can I open it? I can't open this one. För att det här är en mottagare. Right? Right. I guess. Ja just det här kommer jag ihåg. It's a weapon. Det här, du är ju ledsen för att man inte kan använda det här alien rifle. Jag vill ju kunna skapa den, för fan. Nu ska vi se. Jag hoppas inte att när jag går fram och kollar på den här saken här uppe att det är någonting vasst som känner för att sticka mig här. Det vore tråkigt. Uh-oh. Aj, det var något vasst som ville sticka mig där. Fan också. The control panel is broadcasting a message. Translation reads, warning, infected individuals may not disable the weapon. This planet is under quarantine. Oh, just det. Så är det ja. Jag tänkte att det är här man får en injection, men den här kollar bara om du är infected, för då kan du inte stänga av vapnet. All right, så då har vi utforskat hela The Alien facilitet. Let's get back to Urban, so he can help us evolve. Maybe I will be stronger than I was before. I have found my place in Subnautica. Almost died to a biter nu. Ska jag ta mig hem klockan 7?
Finns det någonting jag borde göra som jag inte har gjort? Låt mig se. Jag vill ju ha Modification Station Nation. That's what I wanna do. Jag vill också bygga exterior growbed. Jag känner att vi blev inte riktigt klara med basen. Vi var tvungna att skynda oss hit. Så vi kanske borde dra tillbaka och försöka bygga klart så mycket vi kan där. Jag är inte så... Jag tror inte jag är nöjd med placeringen av Seamothen. Eller av Moonpoolen. Är det liksom... Nej, det är fan inte grunt. Det blir bra. Det blir bra. I'm kidding. I just kid all the time, okej? Okay? All right. Glas ska vi ha. Window. Here. Och så ska vi ha window. Here. Ska vi ha window. Here. Så vi kan se ut lite, va? Looking hella fresh. Var är mina posters? Den där vill jag egentligen ha där jag har sängen sen. Men vi kan flytta den dit. Later. Så vi sätter den där. Och så sätter vi prawnsuiten. Här. Looking good! Som man säger. I Amerika. Multipurpose room is going up. Multipurpose room is doing the thing that I want. Multipurpose room all the way. All the way. Fy fan vad jag wastear titanium nu bara för att göra tower power. Det är ingen waste. Det är så som det ska vara. Jag behöver 5 titanium för att bygga ett multipurpose room. Hur långt är det kvar till ytan egentligen? Ganska långt kvar. Men jävla vilket Tower of Power det kommer bli alltså. Tower of Power 2.0. There it is. Ah, there it is. Tower of Power 2.0. Ska vi bara se vad vi ska ha för färg på den. Tower of Power känner jag. När jag tänker power, då tänker jag röd. Och life på den behöver vi inte se då längre. Så den kan vi ta av. So look. Now we see Tower of Power. Very nice. 3.0 mega ppega. Det var, jag tänkte eftersom att det var Urban 2.0 så borde det väl vara Tower of Power 2.0. Eller så är det Tower of Power 2.0 utav 3.0. Below Zero. Men Below Zero räknas inte som 2.0. Eller? Har jag sagt fel? Okej, men allting får bli 3.0 då. Jag ska ändra. God damn it. Ja, vad kostar det att göra bronze suit nu igen? Bronze suit. Plasteel ingot, aerogel. We could make bronze suit. Det här blir projekt stället. Så här ska vi lägga in allting som behövs för att göra bronze suit nu. Och jag vet ju att vi har aerogel någonstans. I just don't remember where. Okej, okay, här. En aerogel. Och sen så behöver vi ruby och det här var för att göra en till aerogel. Yes, very nice. Så 2 aerogels har vi. Nu behöver vi plasteel ingot. Och för att göra plasteel ingot så behöver man ha titanium ingot och 2 litium. Så vi behöver alltså 4 litium, which we do. Och sen så behöver vi en hel del titanium, which we do not have. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi behöver 20 totalt. So we should really go and get some more titanium. Och vad var det mer för pronsuit sa vi? Jo, det var enameled glass. Det kan vi göra. 2 diamond och 2 led, va? Läste jag rätt då? 2 diamond och 2 led, yes. Så i med det. Bing, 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 bing. Enameled glass. Behövs det ett glas till? Och stalker tool. Och behövs det 2 enameled glass eller en? En enameled glass. Good. Så vi har glas. Och vi tar en stalker tooth and make the end glass and then the enameled glass. Yes. So we joint that in. Då är det egentligen bara plasteel ingots som vi behöver. Vad jag vill bli när jag blir stor? Nej, inte jag redan gammal. I wanna be this. I am this. I am doing this. This is what I am. This is who I am. And what I'm supposed to be. Tycker att ibland så fokuserar man lite för mycket på vad det är man vill bli. Sen liksom... Varför inte fokusera på
där man är just, alltså om man trivs där man är just nu, då bör man försöka bli någonting annat då. I am very happy being here. Where I am. I don't need to be anything else. Yoink. Nu kommer jag inte ens ihåg vad det var jag behövde titanium för. Jo, just det. Vi ska ju göra plastiklingot och grejer. Timmy blir snart ung. Tack så mycket, Hugge. Don't forget that you can follow the stream for free, gamers. If you do that, you won't miss when the next stream happening. So don't forget to follow. Vart har jag min habitat builder? Thank you. Den jag hade ni fan på mig. Vad kostar det att göra moonpool? Jag vill ha 2 moonpools. Jag behöver till 2 stycken till titanium ingot och sen LED. Det är fan värt att ha en till moonpool så att båda kan vara inne samtidigt, eller hur? Där. Easy beasy. Lemon squeezy. Så. Very good, very nice. Very good, very nice. Dubbelgångar in så här och sen här ska vi ha fönster så det heter duga. Ska ett fönster här. Vi ska ett fönster här. Och så ska vi ha ett fönster här. Så där. Now we can look in all the general directions. Very nice. Och vi har en plats för Gunde Svansen. Ska jag faktiskt göra så här. Vi ska byta plats på C-moppen hit. Och sätta Gunde där. För tillfället. Hallå, kan jag få... Jag ser mig här. För att vi vill ju kunna modificera prawnsuten. All right. Vi ska också gå in här och ta ett meddelande som jag vet vi har här. Vi börjar där kanske. Translated broadcast. Nine new biological subjects designated. Mode. Hunting. Analyzing. Sharing subject locations with other agents. Oh nej, just det. Fucking agents. Vad var det jag kallar dem nu igen? Vad fan var de kallades? Är det någon som har, kommer ihåg? Jag som har så dåligt minne. Jag kallar dem för någonting. What was it? Jag kan inte klicka på radion igen. Fan vad jag kallade de här jävlarna som har såna här armar. Och gör sen. De var ju asläskiga. Teleportort Janne, ja. Teleportort freaks. Jävla teleportort-freaks var de. De teleportortades. Nog om teleportort-freaks. Nu ska vi vänta tills det blir dag kanske. För annars ser vi ju inte prons utan det är tråkigt. 12 seconds later. This is gonna be epic. Gunde Svan does the epic return. Very epic. Tjum. Hello, prawn suit. Hello, Gunde. Welcome back, Gunde. Welcome aboard, Captain. Thank you. Oh, wait. I can kill these bad boys now. Die, Stalker. Die. Oh. Very nice. Gunde Svan is back. Tjong, bong, tjong, bong, tjong, bong, tjong, bong. Men det tråkiga med Gunde Svan är att den typ inte är värd att använda förrän som man får Cyclopsen så man faktiskt kan komma snabbt till ställen med den. Eller hur? Men nu har vi både Gunde Svan och Urban docked in our base. We're making epic progress here, gamers. Det var alltid för Subnautica Hardcore som vi hade idag. Det här är outrot till en YouTube-video. Och om du gillar Subnautica Hardcore och vill se mer så kan du gilla, prenumerera och slå på den där klockan så du får notiser nästa gång vi går live med en Subnautica-video. Eller något annat video. Om du vill se mer Subnautica kan du klicka här. Om du vill se något helt annat så kan du klicka här. Thank you. And bye-bye.